Försvarsministern berättade ikväll för försvarsutskottet om regeringsbeslutet att välja det amerikanska luftvärnssystemet Patriot System. Varför blev det ganska dyra Patriot System? Ja, det här är ju då en rekommendation som har skett utifrån Försvarsmaktens utvärdering då utav bland annat förmåga och kapacitet. Beslutet välkomnades till och med den borgerliga alliansen i försvarsutskottet. Jag tror att det är väldigt viktigt att vi får den här förmågan. Vi har pratat om den i flera år och nu har regeringen kommit till skott att ge FMV i uppdrag att påbörja den här processen. Jag tror att det är viktigt att vi får ett medräckviddigt luftvärn så fort som möjligt. Och därför så tycker jag att det är en rimligt agerande från regeringens sida. Men även om många i försvarsutskottet idag verkar vara eniga med regeringen så är det egentligen allt med det här köpet av ett militärt system som kan skjuta ner långdistansrobotar kontroversiellt i Sverige. Att Sverige köper ett nytt luftvärn innebär en upprustning av ett slag som Sverige inte sysslat med sedan kalla kriget. Sen att det är ett amerikanskt system anses reta grannlandet Ryssland så mycket att Sverige nästan borde låta bli det, bara av den anledningen. Det anser en del kritiker som också ser det som ett indirekt närmande till försvarsalliansen NATO. En del skulle säga att det här kan få en krigshetsande funktion eftersom det är ett amerikanskt system och det retar upp grannlandet Ryssland. Det ser jag inte det, utan jag ser det som så att vi måste utifrån så här, våra utvärderingsprocesser välja det system som vi tror bäst gagnar svenska förhållanden och den förmåga vi efterfrågar. Utöver det så är Patriot System det dyraste alternativet som Sverige haft att ta ställning till. Hur dyrt det blir i slutändan är det ingen som vet än eftersom det nu förhandlingarna börjar. Bara att det rör sig om många miljarder. Absolut, och jag tror att vi under de kommande åren måste diskutera hur vi ytterligare kan stärka det svenska försvaret. Det kommer att krävas mer pengar och det här kommer att adderas till andra stora projekt som vårt Gripenflyg, våra nya ubåtar, och det här blir en tredje väldigt stor och viktig förmåga.